Hej, jag är kattnummer 375 och välkomna till lite mer spelning. Det där intro blev fel, men vi spelar Happy Wheels. Ja, jag har spelat det här förr. Det var inte mycket i alla fall. Men jag har inte ens testat en bana och jag har inget... Får säga, kontroller. Kontroller, okej. Det var som man tror, som man typ behöver veta. Men ja, vi kör om det där. Men jag tänkte bara säga att sluta. Ni kommer nog veta vem jag har kollat på efter att ni har hört vad jag kallar personerna. Jag får med att vara någon annan skulle säga också. Nu kommer jag inte ihåg. Ja, just det. Jag spelar utan ljud för att det finns bara mute-sak och ja, när jag kan inte sänka på min själva datorn för att det ska gå. Oh, jo, det kan jag. Men nej, nu just den här videon spelar vi utan ljud, okej? Vi står ett level, bara för att muspekan var på skärmen. Hur grabbar man? Okej. Fan. Shit. Okej. Det räcker bra. Okej, Ninja Pogo fix hard. Jag kommer prova. Oj, fel knapp. Loco, he is a dagger expert and can throw them very well. Du har väl bara sagt att jag dodgar dem. Som sagt. Hallå! Nu får... Sluta. Very good. Next death from above. He is very skilled at killing large numbers. Wee. Ja, just det. Pete! Stop it! Stop it! Pogo Jump Master. Oh, okej. Okay. Nu har vi fast en chans att nämna dem. Willy, Steve, Pete, Betty, Mike and Mary, eller så var det Molly, jag kommer inte ihåg, Larry, Indy, eller om det var Indiana Jones, jag kommer inte ihåg, jag tänkte kalla honom för India, nej, på Indiana Jones, Santa, Pete, kommer inte ihåg, jag vet inte, och så Harry, men det är Pogo, så Pete, let's go buddy, Witai, ja, det står först på det här, ett annat språk och så engelska. Fattar. Welcome on Pogo Master. Good job. De har nog översatt det där lite konstigt, antar jag. Fuck. Shit alltså. Ja, kontrollen är det här jättekonstigt tycker jag. Och mitt tangentbord låter som in i helvete. Det där ljudet där, det är mellanslag när jag släpper den. Yep. Yeah. Men jag gillar verkligen sån här Happy Wheels. Det är jättekul, jag kollar på typ hela tiden. Kom igen. And hopp. Vänta, kunde man inte typ hålla in kontroll för att det skulle gå bättre? Jo. Nu kunde man... Nej, fan. Vänta, jag får se. Jag har inte haft tanken att man ska typ använda de här toaletterna. Oj, shit. Det där gick ju bra. Åh, nu skulle bara se mitt ansikte just nu. Jag är typ pissed off av de här jävla toaletterna. Gå bort det här jävla... Ja, jag riskvittade, förlåt, men... Skyfall V1. Ska du ladda? Inte? Alltså... The token... Welcome to my first level. You have to fall down, survive and grab the token. I hope you enjoy it and rage fairly. Shit. Pete, kom igen, fuck up. Funka. Jag sa funka, inte fuck up. Nej!
Shit. Oh shit, controller. Okej, vad säger jag? Pete! Yes, sådär. Woho! Nej, åh, Pete. Jag kommer försöka igen, jag kommer försöka tills jag tror, kanske klarar. Nej. Jag tänkte säga att jag vägrar, men tydligen så... Nej, det gjorde jag inte. Stop it! Det här kommer aldrig gå. Best don't move, right. Okej, den har 0 stjärna, men jag tänkte pröva den för att jag gillar don't move banor. Ladda. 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 Men det där var ju perfekt. Sorry, there was a problem loading the level. Please wait a moment and try that. And then try again. Run away, nej tack. Impossible. Impossible. Ja. Tour offline. Nu vet jag varför mitt internet har kraschat. Vänta lite. Sådär, nu funkar mitt internet. Det var den här banan vi hade tänkt börja spela. Andra banan som inte laddar alltså. Okej. Okay. Vad fan var det för impossible med det där? Just det, jag glömde bort att säga en sak i början. Jag kommer säkert lägga till någon bra musik till det här. Bumper ride, let's take our boy Segway Steve. Ja, just det. Jag glömde bort att det var uppåt pilen och inte... Au! Jag glömde bort att det var uppåt pilen och inte sidopilarna. Jag bara rullar just nu. Yeah. Wee. Shit, där försvann vårt ben. You don't need them. Vad fan hände där? Ja ja. Hello fight. Jävlar, hur mycket pågår det fanns. Okej. Just det, jag kan bara göra så här. Super noob. Nej, det är tv-program. Alltså ofta, jag klarade verkligen nästan inte ens super noob. Såg ni det där? Klarar utan att jag snuddar den. Så bra är jag. Och jag är tydligen så bra så att jag får ett svärd i bröstet som ser ut som en penis. Nice. Missa. Nej fan. Okej. Let's go! Nej! Oh. Bra där Pete. Det tog inte. Okej, det där funkar typ bättre. Let's try that again, shall we? And then, just like do the do. Kontrollen är så konstig så att jag typ alltid glömmer bort vilka det jag ska trycka på. Och inte. Okej, jag är inte bra nog med kontrollerna för att kunna spela det där. Varför tog jag bort musen när jag ska använda den? Ball throw. Yes! Yay, Steve! Buddy boy! Upp med armen då! Okej, nej. Upp. Sådär ja. Upp. Upp. Sådär ja. Grab the ball and throw it. Fail. Oh shit. Tänk om du försöker. Okej. Det räcker inte. Alltså hans armbåge fastnar hela tiden. Death. Shit. Sluta fastna med din armbåge, Steve. Help. Yay, jag fick hjälp. Jag fick 2 bollar då. Snyggt kast, Steve. 5 bollar. Alla balls. Nej. Förlåt. Ni kommer säkert typ ragea på mig nu bara för att ni säkert vet vem jag kopierade. Förlåt, jag vill bara säga det. Snälla.
snälla bara skriv in. Jag tror jag hör er spamma på tangenter just nu bara för att ni sa, bara för att ni hörde mig säga det där, fan. Okej, jag kommer göra det. Jag ska göra den här. Så. Speedrun. Yay! Vi klarar det. Yippie. Shit. Eat it! Jag tänker fan bara pröva den. Eat what exactly? Ah, nej, jag vill åka på väggen. Eller taket. Okej, okay. Det gick inte. Epic bottle flipper. Yay. No, why? Han krossar min flaska. Han ska få. Pa. Det fick du, jävla flaska. Flaskhals. Flasktratt. Trattar. Tack. I needed that. Kom igen. Hacker. Om man ska köra bakåt också. Såg jag faktiskt inte. Tänk om jag hade klarat med korken där. Wee! Shit. Kom igen. Kom igen. Ja, så. Så ja. Aj, jag fick den där i bröstet. Den här röda ser ut som en molotov. Alltså, det är Steve. Attaboy. Whataboy. Thataboy. Jag vet inte om man säger whataboy eller thataboy faktiskt. Det var inte lika kul som jag trodde. Nu gör vi så här. Playcount. Refresh. Sådär. Rope swing. Yes. Helt såna. Rope swing. Vad fan den här står där? Yay, woohoo! No, oh, make a ball. Nice. Jaha, man ska in här. Nice. Let's just hold on and drop. Keep on swimming, keep on swinging. Snälla, nej. Jag vet hur svaga Happy Wheels karaktärernas armar är när de bara håller i med en. Den här är fan jättebra gjord. Jag känner för att jag sådär, tack. Jag tror att han leder faktiskt. Är det bra. Yay! Nej, shit! Det var mitt eget fel. Pressing. Make a ball. Make a ball. Nej, nej, sluta. Nej, gör inte. Yes. There we go. There we go. Jag vet inte varför jag håller på att nynna så hela tiden. Okej. Okay. Let's do this, shall we? Nej, jag vill inte dö, jag vill inte dö. Varför gör jag sån där jävla töntiga röster hela tiden? Bara kör. Kan du... Ja, han gjorde som jag sa. Grab. Yes, indeed, Stevie. Jag trodde fast att jag skulle... Det där skrämde mig. Extra ballval. Yay. Aj. Jag gör ingenting just nu. Han bara kör ändå. Okej, det sluta fastna med ditt jävla huvud överallt. Okej, det verkar gå bra. Shit, vad bra. Oj, jävlar, det här står inte. Men shit, vad bra folk har blivit på saker. Va? Varför så här saker? Jag menar liksom så här. Jag vet inte. Njub! Nej. Over here.
what the actual fuck. Alltså det här är typ 15 minuter in i Happy Wheels. Hacksaw. Och jag satte korksaken på andra försöket. Varför? Sluta, jag vill inte göra det där. Jag vill inte bara behöva klicka in i spel hela tiden. Nej, jag gjorde faktiskt en flip. Jag behöver faktiskt inte göra sådär. Jag kan bara kasta upp den. Hahaha. Så nu får jag molotovs. Jag kommer kalla den här molotovs om vi nu. Kanske. Steve! Fan. Det där är så jävla irriterande alltså. Wee! Wee! Det var så kul. Okej, nu ska vi söka på en sak. Så, sword throw. Det blev en etta där för att jag tryckte på saken för att jag skulle kunna byta till det här. Ooh. Alltså kunna fortsätta spela in. Pausa då. Sword throw to me. His name is fucking Billy. Oh. Jag räddar inte Billy. Come on! Fuck! Jag vet att på de äldre banorna så behöver man klicka in, men inte på de nya. Yay! Thanks, dad! I'm not your dad. Grade 5? Or not? Sword throw secret! Yay! Oh, jävlar! Spinning wheel of death. Som ni ser. Noob. And that. Yay! Break legs. Visste den att det skulle hända, eller? Rött överallt. Oh, Willy, I'm so sorry. Not really, though. See? Oh, man måste trycka på sätta. Det visste faktiskt inte jag. Vänta, vad nej? Jag blev aldrig klar med just den här. Die, Billy, die. Nej. Oh, det lagde så mycket så jag trodde att jag skulle råka träffa mig själv. Pro gun. Nej. Steve, you suicide bitch. Oj. Så, jag fixar min mikrofon bara. Hoppas att det jävlar. Hoppas att det märks på audiot. Du har så tjockt huvud, Billy, så att alla svär bara träffa dig. Okej, det gick inte så bra. Sword Throw 9.0. Shit. Hur många uppdateringar? Jag fick det, Willy. Jag fick det, Abigail, jag tror att det var det hon, han döpte honom till.